Tjena, hoppas det är bra. Jag har förberett en tröja här. Eller hur? Nej, det är märkligt med Skåne. I fredags var det så snö. Vi pratar 30 cm kanske. Och nu så är det 11 grader och regn. Det var totalt kaos på vägarna. Visserligen var ju Trafikverket ute med sin pressekreterare och tyckte att det var inget fel på vädret. Man bara, okej. Men i vilket fall som helst så blev det ju kaos igen. Och det blir det ju i regel i Skåne alltid när det är liksom lite nästan minusgrader ungefär så blir det kaos. Och jag kan väl tycka att det är fel på vädret också. Sen borde ju folk både vara bättre förberedda och framförallt lastbilarna borde ju ta ett betydligt större ansvar för sin trafiksäkerhet än vad de gör, de utländska då i huvudsak. Men oavsett vilket, jag tycker också att vi behöver klara av och ha liksom en beredskap för det här med att skåningar också ska ut och köra bil i vintern. Och jag vet att många av er nu kommer sitta och tänka, jag bor långt upp i Sverige och vi har aldrig några problem och jadde. Nej, det kanske ni inte har. Men nu är det så att det har vi. Och då tycker jag att vi ska vara lustiga över det. Så. jag hade ju en bra debatt vet jag inte. Men jag hade ju en debatt med finansministern i veckan. Och jag måste säga att jag är besviken. Alltså, inte på politiken är jag besviken sedan länge. Men också på finansministern. Att jag ställer liksom seriösa frågor där jag faktiskt helt ärligt försöker förstå hur man resonerar, där man väljer att satsa på något som är mindre effektivt för tillväxten och på något som är mer effektivt än tillväxten. Och hon är helt ointresserad av att föra ett resonemang om det. Och det intressanta var att hon förde ju resonemanget i sitt svar. Det är där hon tar avstamp i liksom att vi behöver få igång tillväxten. Och det är då jag också bara reagerar på det svaret att, men om du nu vill ha igång tillväxten, varför satsar vi inte på det som har högst effekt? Och jag får inget svar. Istället för att hon pladdra om flygskatt. Och så blev hon lack för att jag ifrågasatt att hon behövde 3000 spänn mer nu. För att hon tydligen någon gång för länge sedan då menar på att hon har minsann vänt på varje stand. Ja, jag ifrågasätter inte att också finansministern någon gång har behövt vända på sina slantar. Det har de flesta faktiskt. I alla fall under studietid eller ungdom eller så. Men det intressanta blir ju då, om nu finansministern har en erfarenhet av att det är jäkligt tufft. Hon liksom, jag känner into the bone att jag liksom, det har varit svårt. Varför vill hon då sabba för andra? Hur kan slutsatsen vara, eftersom jag har haft det tufft så ska andra ha det tufft? Det går så på tvärs emot hur jag tänker mig liksom politik och samhälle. Jag tänker så här, om jag har haft ett lidande så ska jag väl hjälpa andra att undvika det lidandet. Det är ju det som måste någonstans vara liksom mänsklighetens mål, att stoppa människors lidande. Inte att liksom så, nej men jag tänker göra det jävligt för andra, för då jag har haft det någon slags, nästan, säg inte att finansministern säger det, men det blir liksom förlängningen och det blir någon slags hämndgrej. Jag har haft det tufft och ska alla andra ha det tufft. Nej men, nej. Det måste ju vara ett mål att vi ska ha det bra allihopa. Tycker det är konstigt. Framförallt så är det också, jag tycker det är synd både för er som lyssnar men också för liksom hela det politiska samtalet, att vi inte, när jag får liksom, höll på sig för en gångs skull, jag försöker alltid få svar, men här försökte jag verkligen ändå liksom så, lägga upp bollen för svaret. Ja men varsågod här, resonera utifrån förutsättningarna som både jag och finansministern vet stämmer. Och sen bara, nej, tänker inte jag prata om. Hon sa ju till och med något sånt. Ja, jag har undervisat om det där när jag var professor på Örebro universitet. Det har jag pratat mycket om. Jaha, men vi är ju inte på din föreläsning då, nu. Utan vi vill ju höra det nu, när du är finansminister. Nej, mycket, mycket märkligt. Och tråkigt framförallt. Besviken blev jag. Rakt upp och ner besviken. Och liksom, jag fattar ju att så, före detta migrationsminister och nuvarande utrikesminister kan bli lack när jag ställde en del frågor för att jag formulerar dem lite som har du slutat slå din hund liksom. Ni vet den här, svarar man ja så erkänner man att man har slått hunden och svarar man nej så har man ju inte slutat. Alltså omöjlig fråga. Jag har ställt en del sådana, absolut. Jag tar det ingår i politikens spel. Även om man är duktig och skicklig kan man ju ta sig ur dem också. Det gjorde inte dåvarande migrationsministern. Men om vi bortser från det så liksom då på något sätt så då lägger jag upp det för att ha liksom den typen av, jag vill göra en poäng av att det är en dålig politik.
Nu vill jag i alla fall, ja, jag tycker det är en dålig politik, men resonera så att jag förstår hur du tänker. Och när man inte klarar av det som ansvarigt statsråd, antingen av ovilja eller, och i detta fall är det bara ovilja, för jag vet att, finansministern vet ju att hon har fel. Så att det är ju därför hon inte vill resonera om det. Och då blir det ju så här. Men då blir det liksom, för att sen börjar hon säga, ja, det tycker och smak. Ja, men säg det rakt ut på det. Okej, jag vet att detta är en ineffektiv satsning för tillväxten. Men jag tycker att vi ska göra detta. Försök inte få det till att vara någonting annat än bara då en åsikt och en moralisk uppfattning. För det är liksom, det får man ju respektera, att människor har olika åsikter. Men i sak så har hon ju fel. Och det tycker jag är djupt problematiskt, både för det politiska samtalet men såklart också för vårt land. En annan sak som inte är problematisk men som är intressant var att förra veckan så gjorde jag ett lite kortare avsnitt för att jag hade sån hosta. Och det gjorde att det avsnittet kunde jag lägga upp, eller kunde, jag kan alltid lägga upp det, men jag kunde lägga upp hela avsnittet på TikTok. Och jag fick väldigt mycket visningar på det, nästan 10 000 visningar. Vilket vi ju förhoppningsvis visar, det kan ju vara en engångsföreteelse såklart, men det förhoppningsvis visar att det finns ett sug på TikTok också och se det här. Samtidigt är det ju så att jag tycker om att göra lite längre filmer, för att dels vet jag att många av er uppskattar lite längre resonemang, men det gör ju också att jag får väldigt mycket mer gjort här om jag står en liten längre stund och snackar. Sen tycker jag det är kul att snacka också. Så, och jag vet att många av er som sagt uppskattar det. Så jag är sånt här liksom dilemma, för att ni som följer mig på liksom Facebook och YouTube, ni är ju liksom kärnan. Det var ju er, ni som började följa mig. Och då är ju frågan, ska jag då ändra konceptet för att anpassa mig till en annan publik på en annan plattform? Vad händer med alla er då som har följt mig? Så jag undrar faktiskt, det är också ett bra sätt att kolla hur många som kollar så här långt in i filmen. Men tycker ni som är på Facebook eller då YouTube och Instagram, om det nu är där ni ser det, att liksom de här lite längre avsnitten är bra? Eller tycker ni att jag ska göra det lite kortare så att jag också kan anpassa det in på TikTok? Jag kan ju klippa det, det är bara det är lite knökigare, och då måste jag liksom också ha koll lite mer på tiden, och jag måste ha lite mer tänka på övergångar och passager och sådana saker. Kanske, jag vet inte. Nu överarbetar jag nog i och för sig. Men ni förstår min poäng. Om jag också ska upp det på TikTok och klippa, för att då måste jag ju på något sätt liksom här sluta resonemanget. Å andra sidan kan man ju då leda in folk till en annan plattform. Men då tappar man rätt mycket människor. Och det är betydligt mer avancerat att göra det. Det märks så tydligt så fort man säger det. Ja, men gå in på den här plattformen och titta på det här. Ni är väldigt invanda vid era plattformar. Och rör er ofta inte i flera olika plattformar. Det är ju mest jag som gör det, och kanske någon annan entusiast. Men jag vill ju inte, alltså jag känner ju verkligen, ska man kalla det lojalitet? Så måste det vara. För till er som liksom varit med från början, så jag vill inte sabba ett koncept för er som funkar. Samtidigt som det är ju kul att få upp det på flera plattformar. För det, jag menar, 10 000 extra visningar i en helt annan målgrupp också, ska man ju ha klart för sig. Det är ju häftigt. Sen tror jag, så vet jag att det är inte jättemånga som ser hela klippet på TikTok. Men det är också en sån intressant sak. Det här med att synas och höras. För att det räcker ju att någon tittar någon 20 sekunder och lyssnar. Så har man ändå fått en uppfattning och fått en bild. Och man får en känsla, och man får framförallt igenkänningen. Och det är någonstans det som också är så intressant. Vi var ute och knackade dörr igår i arbetarkommunen. I min S-föreningsområde här. Och det där är också så roligt, för att vi har ett antal sådana här liksom höghus, trevåningar med loftgångar, så det är jättebra att knacka dörr på. Jättetrevligt område att knacka på, och massa sympatiskt folk som bor där. Och då var vi där och knackade dörr för ett år sedan. Delade ut lite pepparkakor, och vi var där och knackade vanlig dörr också utan att hälsa god jul. Alltså tidigare, vanlig dörr. Ni fattar, vi var där också så och gjorde liksom en traditionell kampanj, och sen gjorde vi lite julkampanj. Och sen när vi kom då ett halvår senare i EU-valrörelsen, så blev det ju jättepositivt. Oj, kommer ni nu igen? Ja, vad roligt, ni var ju här då. Och så. Alltså den igenkänningen, den bekräftelsen som det innebar att de här människorna kände att de fick, gjorde ju också att det blev mycket trevligare att knacka dörr för det första i valrörelsen. För att man möttes inte av det här, jaha, kommer ni nu bara för att det är val? Utan man liksom hade en igenkänning, om man faktiskt var intresserad även mellan valen. Men det gjorde ju också att de människorna liksom, när man kom, så var liksom, det var ett upparbetat koncept. Och man sa, ja men du var ju här sitt, ja det var jag, vad roligt, kul, hur är det läget nu och sånt. Och det där, så det gör ju någonting att vara
närvarande i människors vardag. Även om man inte liksom egentligen kanske minns vad vi pratar om eller vad man säger. För att bara det, ett välbekant ansikte, igenkänningsfaktorn, och så leder det till liksom, resultat politiskt. Och det ser vi ju, vi går ju bra i det här området. Så att, det är inte så att det bara är humbug liksom, utan det är tydligt att man gillar sossar i den föreningen som jag är. Alltså området som föreningen är. Hade man inte gillat sossarna varit med i min förening så är det lite knepigt. Det finns säkert en annan som är på den bogen. Inte i min förening, men i andra föreningar. Nej, så att jag får fundera på detta. För att jag tror det är 10 minuter man kan liksom maxa på. Jag använder ju ingen klocka. Det har ni ju helt uppenbart märkt när ni ser det här. För det är ju, avsnitten kan ju bli liksom mellan 10 och 20 minuter. Ibland över det när jag har feeling. Och det gör ju också att jag måste liksom kanske börja klocka det också. Sånt. Jag försöker göra detta utan, det ska liksom inte kosta så mycket för mig att göra det. Jag gör det för att det är kul och enkelt. Och liksom ju mer man adderar, nu ska jag göra en övergång där, nu ska jag klippa där, nu måste jag säga det där. Desto mer stök och bök blir det. I bästa fall brukar jag ha tänkt igenom lite, vad ska jag snacka om idag? Liksom så. Ni som har följt det här under en tid vet ju att det kan ju ta vägen var som helst. Och ibland har jag banne mig ingen aning. Jag bara pladdrar. Och det bevisar väl tesen om att politiker, de snackar så länge utan att... Alltså jag brukar säga det, jag är politiker, ni måste bryta mig annars så fortsätter jag snacka hela mötet. Och det är lite så här i tvättstugan också. Jag är ju liksom helt ensam om vad jag vill säga och göra och tycka och tänka. Och då blir det så här. Men jag ska i alla fall bryta här nu. Ni får ha en riktigt, riktigt fin vecka. Jag är så glad att ni följer mig. Och jag skulle inte för allt i världen byta det. Och det är liksom någonstans det jag tycker är viktigt här. Så skriv gärna hur ni tänker kring det här. Är det liksom, räcker det med 9 minuter och 59 sekunder avsnitt? Eller ni vill ha mer, Ola höll jag på att säga. Men ni vill ha längre avsnitt. Och det är det som gör att ni liksom följer det här. Eller det är det fantastiskt kvalitativa innehållet som gör det. Jag vet inte, men skriv så tar vi ett snack eller så hjälper ni mig att fundera kring detta. Ha en riktigt fin vecka, ni är fantastiska. Ta hand om er. Hej då!